Først og fremst, hur har helgen varit? Otroligt rolig. Många duktiga spelare. Så att, ja, en väldigt givande ska jag säga. Lärorikt, det har varit skitkul. Framförallt att träffa alltså, alla andra spelare. Framförallt i södra. Man har ju stött på den på plan, men inte mycket mer än det. Mm. Så kul att få en personlighet bakom ansiktena också. Det är andra gången i rad du är med på morgondagens stjärnor. Vad betyder den här liksom, helgen och liksom, samla ihop spelarna och sådär? Vad betyder den liksom, för egen skull? Alltså, det först och främst betyder det väl att man har gjort en bra säsong. Och det tror jag att alla tycker också med här. Någonstans alla har fått spela mycket. Ja, men kul. Otroligt kul att få vara här och visa upp sig. Jag hade snackat lite med... Vi har ju några i laget nu i Eskil som har varit med förr. Och de sa bara att det är skitkul. Så de bara åker upp och njut. Vad tyckte du? Ni åkte på en förlust igår. Vad tycker du om matchen? Nej, jag spelade första halvlek. Jag tyckte vi hade övertag i den. Vi kunde gjort fler mål. Missade delar av andra, men... ganska jämn match, 2-1. Det hade lika gärna kunnat bli 2-2 eller till och med att vi hade kunnat vinna. Ja, men fantastiskt, fantastiskt. Nu har jag spelat den här matchen 2 gånger. Så att, jätteskönt att vi har vunnit båda matcherna också. Hur var det att vara lagkapten då? Kul, jättekul faktiskt. Det är ändå en roll som jag känner mig bekväm med. Jag har ändå det varit den örebrosianska detta år. Så att, en roll som jag är väldigt trygg i. Så att, det var väldigt skönt att vara kapten faktiskt. Hur, om du jämför med seriespel också, så kommer du hit när du möter spelare i samma ålder. Hur ser du på det? Alltså just den här skillnaden. Det är svårt att säga, för att här kommer du till ett lag med nya spelare som du aldrig har spelat med. Jämfört med hemma så känner du alla. Du vet precis vad du har dem runt omkring dig. Sen har du inte mött någon i några tidigare. Det är kanske någon man har koll på, men inte mycket mer än det. Så det är ju nya intryck och det är svårt att läsa spelet på ett annat sätt. Men det är en kul upplevelse att testa på det också. Tycker du själv att det var någon spelare extra i ert lag som liksom stack ut? Alltså jag tycker Aulon är riktigt fin. Han är vass. Sen så tänkte jag inte på honom när jag mötte Ljungskile innan, men Mattias Barno var så riktigt bra igår. Jag tänkte på Marwan och Dimman där som var tränare. Hur är det liksom att... En tränare i klubblaget, så kommer du hit och så har du dem. Liksom. Alltså, hur funkar det? Ja, men det är väl först och främst man går igenom väldigt mycket basic bara. Hur vi ska försvara, hur vi ska anfalla. Men ja, alla kan det, så att, det gäller väl bara att hitta relationer så snabbt som möjligt och göra det bästa utav situationen. Jag tänkte på för egen del då, debutsäsong i ettan. Mm. Hur ser du på först och främst din säsong? Nej, men jag är nöjd. Jag trodde inte jag skulle spela så mycket som jag fick göra. Liverstam skadade sig ganska tidigt och sen så fick jag chansen och så tog jag den. Nej, det var ett sjukt kul. Jätteroligt faktiskt. Visa framfötterna. När vi summerar den så men skönt att vi höll oss kvar. Vi avslutade extremt starkt och så. Så att, lite upp och ner, men ändå stolt över hur vi avslutade. Du, din prestation då, över säsongen, känner du att du har tagit kliv från i fjol? Liksom? Ja, men det skulle jag ändå säga. Jag har varit lite upp och ner, men ändå stolt hur jag avslutade också. Jag tänkte, hur stort var steget från division 2 först och främst och sen till ettan? Alltså... Det var stort. Jag var bara med typ 10 matcher förra året också i division 2. Och sen så rätt in här nu i ettan i omgång 4. Så det var ett stort steg, men det kändes... Första 3 matcherna var lite knackiga, sen så kom, när man väl kom in i det så var det lugnt. Mm. Jag tänkte på Eskils minnesäsong, den var ju väldigt stark som en nykomling. Mm. Vad tycker du själv om liksom, er prestation? Nej, men vi ska vara nöjda. Det är lite så att vi hade kunnat plocka ännu fler poäng, tycker jag. Lite slarv och lite otur, eller vad man ska säga. Men vi hade absolut möjligheten att komma högre. Men vi ska vara nöjda. Om man kollar tillbaka nykomling 1, så en fjärde placering. Ska vi vara nöjda.